och välkomna tillbaks en vecka efter det senaste programmet här igen. Idag har vi ännu en ny människa. Åke Hansson. Sebastian. Och Hugo. Och vi... Ja. Vi är människor. Som pratar om massa grejer. Ja, men någon annan tar över. Idag... Ja. Och nu blir det inslag. Nej, det är alltså det första gången som jag ska åka. Jag har förut åkt det, men jag har lärt mig från en man som är kanske 80 år och sånt. Var träffade du den här personen? I Härnösand. När han promenerade och hade skate sånt. Sen jag gillade den. Och sen jag tittade om detta och sen jag frågade om jag får låna detta. Jag vet inte hur man spelar detta och sen han bara lär mig att hur man gör det. Är det roligt? Ja, det är mycket roligt. Ja, det var ett mycket intressant inslag, men nu ska vi snacka lite så om inslaget själv, skateboard. Jag kan typ åka skateboard, knappt. Men jag ska fråga dig, kan du åka skateboard? Lite. Om det innebär att typ ramla av hela tiden. Ja. Nej, det räknas inte. Jag kan väl åka lite skateboard. Jag har min kompis i publiken här bak som har lärt mig. Han sitter och stöttar mig nu. Ja. Ja. Har du åkt skateboard? Ja, just det. Du sa det. Ja, men... skateboard, kul. Kan vara svårt. Man vill ju kanske lära sig. Du är nog mest proffs, alltså, säger någon gång. Proffs är jag väl ändå inte. Men tycker ni det är kul att skata? Nej. Ja, så länge man inte bryter ryggen. Man kan... Jo, man kan bryta ryggen och skate. Ja, ja, men nu har vi fått en exklusiv intervju med herr Corona. Ja, så nu får vi veta hans hemligheter. Hallå, hallå, är det Corona? Hej, jag är Corona. Hur är det? Ja, men idag har jag typ smittat ett par människor här. Jag drar mig bort mot... Island här nu. Så jag är typ i nordvästra sidan här, va? Corona vill ju ofta vara osynlig. Varför vill du alltid vara osynlig? Ja, men det är ju här med polisen här. Man vill ju inte bli tagen liksom. Är du olaglig? Kan vara för att jag har legat tillbaka med en massa mord nu. Hur känns det att smitta folk? Ja, det känns skönt för då blir man av med en massa skit. Men är det inte hemskt? Ja, men det är ju deras immunförsvar. Hur kommer det sig att du ville bli corona? Ja, nej, men det kom in väldigt mycket skit i mitt liv och då är det bara att släppa ut det. Nu har jag dödat cirka 2000 i Sverige. Och jag tycker att de kanske borde göra något åt det. Vad ska du göra då? Ja, då får jag väl, ja, vara mig själv. Vem är du? Nu är det ju så här, att jag sticker in i Norges gränser nu, så jag måste lägga på här nu. Alltså, vad tycker ni? Tycker ni det är okej att skämta om corona? Ja, men man ska komma ihåg att det är liksom ett virus. Många dör av det. Ja. Alltså, på ett sätt man skämtar ju. På ett sätt om att folk dör. Men samtidigt, ja, jag tycker det kan vara okej. Alltså, det är ju så. Det är ju folk som dör. Många blir sjuka. Men, ja, jag tycker det är ganska okej att skämta om det. Så länge man inte liksom drar in folks dödsolyckor. Eller tar in det jätteöverdrivet. Ja. Typ så. Ja,
corona är farligt. Polisen, jag hoppas att ni tar coronaviruset snart här. Danmark har ju öppnat skolorna nu. Sverige har fortfarande öppna skolor. Danmark har ju öppnat sina gränser. Ja, och så har de mindre döda. Så ja. Mindre döda, ja. Hej, jag heter Mohammed Salim. Idag tänkte jag intervjua folk vad de tycker om coronaviruset. Vad tycker du om coronavirus? Jag tycker om coronavirus att man sitter hem och det blir bättre för luften och värdet. Skit! Varför? Ja, för att det blir så mycket inställt. Min innebandy träning och alla matcher blir inställda. Jag tycker det är ganska jobbigt för man vet inte riktigt vad som kommer att hända i framtiden. Ja, det är lite läbbigt. Det är lite nytt, så vi vet inte så mycket om det. Det tycker jag är läskigt. Ja, jag tycker det är fruktansvärt. Jag känner mig inte särskilt orolig personligen, men jag är lite orolig för mina mor och farföräldrar. Det är tråkigt att jag inte kan träffa folk som bor på andra ställen. Jag har familj på andra ställen i världen. Det är jobbigt. Hur tycker du att Sverige har agerat? Sverige tycker jag att agerat ganska bra hittills. Har sin egen, det kallas för svensk experiment. Och det är bara i Sverige man får röra sig ganska fritt i jämförelse med alla andra länder. Så det, vi har det ganska bra. Jag tycker att Sverige har agerat i enlighet med de experter vi har i Sverige. Och jag hoppas att det är rätt val, men det får vi inte reda på förrän det är över. Jag tycker nog att man skulle reagerat lite kraftigare. Man har varit lite för släpphänta. Jag tycker att Sverige agerar bra. Varför? Ja, vi har snabbt funnit lösningar på skyddsutrustning, till exempel på sjukvården. Vad tycker du om att vissa länder har stängt ner skolorna? Ja, jag tycker nog att det kan vara en bra strategi så att man får bort så mycket smittspridning som möjligt. Ja, men som exempel Danmark. De stängde ner skolor och allt sånt. Och de har mer än en tredjedel mindre död än vad vi har. Jag vet ju inte hur spridningsrisken är i dessa länder, men jag tycker det är lite överdrivet. Okej, tycker du att de andra länderna har överdrivit hur de har gjort? Jag tror att det kan vara rätt beslut för de länderna. I Sverige är vi kanske beter oss annorlunda och därmed kanske bör agera annorlunda i en sån här situation. Varför tror du att Sverige inte har gjort som de andra grannländerna och andra länderna som hur de agerar? Därför att Sverige är ett väldigt demokratiskt land och de tar inte så hårda beslut i första taget. Så hur har Sverige agerat nu när många har förlorat sitt jobb och ekonomi? Jag tror att Sverige inte har gjort så mycket som vi har kunnat än. Men jag hoppas på att det kommer mer för de som har förlorat sina jobb. Tack för intervjun. Hej då. Det var allt för idag. Tack och hej. Ja, här har vi gästen som han bjöd in lite innan. Tidigt. Han har då gjort det här inslaget som vi sa. Vad tycker du om det du har gjort? Bra, det är ett intressant ämne. Vad tycker ni? Jag tycker så väldigt intressant ut och roligt. Höger? Ja, lite så. Ja, jag tyckte också att det var ganska bra. Får man fråga vad jag med då? Nej, inte vad jag vet. Eller jo, du var det. Jo. Ja, jag var med! Ja, men bra arbete. En applåd. Tack. Kortvarig. Men är du nöjd? Jag är rätt så nöjd. Kanske några fel, men det blev som jag trodde. Vill du göra det någon mer gång? Om det är så att folk vill se det så ja, gärna. Så mejla till popintv.se tror jag det var. I alla fall, ni hittar mejlen på den hemsidan popintv.se. Så kan ni skicka in där om ni vill se något mer sånt här från den här
personen eller människan, eller är du ett djur? Djuret. Ja. Mm. Jag har också en grej att säga. Vad är det? Vi har en helt ny serie typ på Popin TV som heter Hugo testar, där jag kommer testa olika grejer. Och annat. Men sen har jag en fråga här nu. Vad tycker ni om att tycker ni att vuxna alltid har rätt när de texterar eller så? Alltså, över barn. Tycker ni barn också har rätt lite då och då? Jag tycker att barn oftast har rätt för att de vuxna förstår inte hur vi barn tänker. Vad tycker du, Hugo? Jag tycker att alltså, man ska inte låta föräldrar säga typ så här, säga typ nej, det där är fel och så, när de själv inte vet det. Nej, typ, man ska en vis man sa en gång till mig, man ska aldrig ge sig in på det man inte förstår. Och så var det också så att nej, jag tycker typ aldrig, eller jo, föräldrar kan ha rätt, men oftast inte. Att det är ju lite som så, om du inte har sett det så ska du inte vara säker på att det finns. Om det är så, har du sett din hjärna? Jag vet vad som kommer. Har du? Nej, det kan jag inte säga på TV. Om det gäller skolarbete så kanske jag tycker att man borde lyssna lite mer på föräldrarna. Ja, de har ju gjort det liksom, allt i skolan. Jag tycker nog att jag är smartare än min, eller hur? I alla fall. Dina föräldrar? Jag kan säga ett att jag är... Ett det är två, eller ett fönster. Om man vi ska ihop, inte ha matte. Vi ska inte ha matte nu, det här poppar inte. Engelska då? Nej. Nej. Okej, men ska du säga det ja. Vi ska året? Nu är det inslag. Hej, jag heter Omar och jag är 16 år gammal och jag bor i Dalby. Ja, jag har gjort ansökan på tv-serie som heter Klassen på SVT och jag hoppas att de godkänner min ansökan. Det är första gången jag vill prova och jag har inte spelat in en teater eller serie eller något eller har filmat själv, så jag vill försöka innan jag går in i gymnasiet så att jag har något att visa till gymnasiet. Varför vill du bli skådespelare? Jag tycker att det är kul och från när jag var liten, jag tänkte att varför jag blir inte en kändis i familjen. Har du någon favoritskådespelare? Ja. Och han heter Mohammed Ramadan som kommer från Egypten. Varför gillar du honom? För att jag känner mig och jag känner mig att jag är på hans plats när jag ska bli stor och hela min familj ser att jag liknar honom. Vad är det för filmer han brukar spela? TV-serie mest. Ja, jag är taggad, men jag är taggad på att vara i TV-serien. Ja, hoppas att du kommer i klassen. Kul att du sökte. Jag vet inte om du kommer med. Det är många som söker. Du var duktig i alla fall. Mm. Tycker jag med. En applåd för Omar. Ett försök i alla fall. Ett försök. Okej då. Jag hoppas att det gick bra. Men jag har en fråga. Mm. Finns det några tv-program som ni skulle vilja vara med i? Ja, jag skulle vilja vara med i Bäst i test. Om ni vet vad det är. Bäst i test, aha ja. Jag tycker jag är väldigt smart. Så att jag tror jag skulle klara att det är väldigt bra. Det tycker jag inte jag. Jag är mer intelligent än dig. Ja. Okej, det tycker inte jag. Mohammed. Sveriges mästerkocken eller vad hon heter. Mm, det... Jag älskar att laga mat. Kunnig. Det är kunnig i mat. Jag vill vara med i Eurovision och vinna. Och sen så vill jag vara med och spela till VM. Är det viktigt för dig att vinna? Ja. Varför? Men vänta lite, VM är inte ett TV-program. jag skulle vilja faktiskt vara med i en... vad heter det? Men det finns en, vad heter det, filmserie som heter The Flash. Och den älskar jag, det är min favoritfilmserie. Den hade jag så gärna velat vara med i. Har du karaoke? Nej, The Flash. The Flash, det är en sån superhjälte-serie. Men vad är din favoritserie? Den är jättebra. En favoritserie? Typ jag har inte, jag har inte någon speciell favoritserie. Du då? Har du så?
Kan vi fråga Mohammed först? Kan vi få någon annan först? Ja, alltså egentligen, min Flash är inte min favoritserie, det är en annan. Alltså, jag tror inte de flesta gillar den, men jag gillar den. Jag har typ 3-4 stycken, men en som jag minns, det heter Vem var det? Mm. En Netflix-serie. Den har jag sett. Ja, bra va? Okay. Man läser mycket. Nej. Men nu är det du, Sebbe. Kan du komma på någon? Ja, jag kom ju på en. Kalla inte mig dum, men jag gillar på Pintv. Ja, det är en snart. Serie. Det får vi ta till. Det är en applåd för Poppin TV. Tack. Men har ni... nu tycker jag det är tid för ett till inslag, va? Jag har skapat en ny serie som heter Hugo testar. Och det är att jag testar olika grejer och sånt. Men då behöver jag förslag för vad jag ska testa. Och det finns regler på detta. Det får inte vara utomlands på grund av coronakriser. Och det får inte vara för galet. Och det ska helst vara i Skåne. Ja, han skulle vilja ha lite tips då, va? Till sin serie. Och typ alltså paintball och skydd går bra. Och jag har en riktigt bra. Bada i vetemjöl. Nej, bada tack. I vetemjöl? Det är konstigt, nej. Men att om ni nu vill skicka in typ någon sån talang som vi precis har, eller ett förslag till Hugo, så kan ni mejla det till info@popintv.se. Där tar vi gärna emot. Ja. Ja, då kör vi till inslag, va? Välkomna till Hugo testar. Idag ska jag testa pingis mot Sebbe. Jag vill inte egentligen göra detta, men alltså pingis har jag aldrig varit bra på. Jag har alltid förlorat på idrott när vi kör pingis, alltså på idrotten. Jag har alltid förlorat när jag möter en familjemedlem. Jag har alltid förlorat, aldrig vunnit. Och nu ska jag testa möta Sebbe. Det här kommer jag aldrig testa igen. Jag kommer aldrig möta Sebbe igen. Ja, det var allt för denna veckan. Nästa gång kommer... Eller inte vi. Ja, nästa gång är det i Vebröd, men inte med oss då. Ja, vi får se om jag är med där denna gången också. Men vi tror är ju OG, jag och Hugo. Mm. Ni tror är helt nya på detta. Mm. Men då så är det så. Vi två... kör pop out. Ni två kör pop out. Så vi två vänster, ni två höger. Okej? Ja. 1, 2, 3. Pop out!